Medans jag ska stämma så kan jag berätta medans en liten kul historia. När jag gick på lågstadiet så var jag jävligt busig. Jag och min kompis gjorde en jäkla massa hyss. Vi höll på att kasta snöbollar i andras rutor. Ja, när det var bus eller godis kastade vi ägg och du vet, sådana här djävulskap. I alla fall så bestämde vi oss en dag för att vi skulle vilja testa på snus. Eller vi skulle testa köpa snus i alla fall. Och då får vi till en kiosk och min farsa kände den här killen. Så vi sa till den här mannen då att, ja, att min pappa ska ha snuset. Så att, men han var liksom lite osäker på att han ska sälja det här till de här barnen. Men han gjorde det. För han litade på oss. Vilket var knappt. Men i alla fall så hade vi den här generalsnusen i handen. Och vi bestämde oss för att gräva ner det. För att vi skulle spara det tills vi är 18 år. Och sen gräva upp det. Jag vet fortfarande vars det är nedgrävt. Och jag ska upp till Norrbotten nu den 14 december så jag kanske ska ta en. Får du filma? Jag får filma någon. Jag tänkte i alla fall köra Cornelis Vreeswijk. En visa till Gaga. En tolkning av mig. Stäng av stämman. Oj. Soldaten går ut i kriget med kulspruta och gevär. Han kysste sin mor på kinden, på munnen den han höll kär. Och flickan sa till soldaten, jag lovar dig vad du vill. Han sa, du är den enda jag åker tillbaka till. Så klev han ombord på tåget och for över berg och dal. Men när han kom fram till fronten fanns där ingen general. Det sades att generalen vore tillbaka strax. Men han satt på stadshotellet och käkade gravad lax. Man väntade i en vecka, man väntade nästan två. Till slut kom man överens om att sätta igång ändå. För kriget ska ju krigas och också till sista man. Bomberna börjar hagla och städer och byar brann. Flickan skrev till soldaten och undrade hur det var. Alla brev kom tillbaka och aldrig kom det någon svar. Säg vart tog soldaten vägen, säg vart blev soldaten av. Kommer han någonsin åter eller vilar han i sin grav? Flickan talar till månen, men månen ger inget svar. Hört att stjärnor talar, är det bara du som har? Men moden talar till jorden som alla vi kommer från. Söker hon tillräckligt länge så hittar hon hos sin son.